Då ska vi lösa uppgift 14C också. Och här ska vi ta reda på hur många år dröjer det innan skulden har fördubblats. Ange svaret i hela år. Vi började med 300 000 kronor. Vi hade en årsränta på 6%. Hur många år måste vi vänta innan det har blivit en dubbelt så stor skuld? Lite yta behöver vi. Penna behöver vi. Se. Okej. Vi började med 300 000 kronor. Och sen så skulle vi ha årliga förändringar. En årlig förändringsfaktor på 1,06. Men vi vet inte hur många år det är. Här efter 5 år i uppgift B, då tog vi upp 1,06 upp till 5. Men om vi här säger att antal år är x, så måste vi 1,06 upp till x för att skulden ska bli dubbelt så stor, det vill säga 600 000. Och här vill jag också skriva det att x, det är antal år. Ja, nu kanske inte jag vet direkt så här hur jag ska göra, hur jag ska lösa den här uppgiften. Men att förenkla, det brukar ju vara en bra grej. Så vi gör det. Dela bort de här 300 000. Vi delar bägge sidorna, höger och vänster led, med 300 000. Och ser var jag hamnar då. Det kanske ser lite enklare ut åtminstone. Ja, då har vi 1,06 upphöjt till x är lika med 2 kom vi fram till. Och det här skulle vi kunna skriva upp från början också. För att vi såg i uppgift B att den totala förändringsfaktorn var 1,06 upphöjt till 5 efter 5 år. Efter x antal år så är totala förändringsfaktorn 1,06 upphöjt till x. Men vi vill att den totala förändringsfaktorn ska vara 2, för vi vill ha en ökning med 100%. Det vill säga dubbelt så stort som det var från början. Så här har vi också då en ekvation som vi behöver lösa. Vi vet kanske inte hur. Men så här är det med lösning av vissa problem. Man kanske inte vet exakt hur man ska göra från början. Men man gör det man kan med det man har. Så kanske man får någon klyftig smart idé på vägen. Det gäller bara att drabbas av goda idéer. Men man behöver inte ha den från början. Okej, nu ska vi lösa den här. Och den här ekvationen kan vi inte lösa algebraiskt med det verktyg vi har i matte 1. Vi kommer kunna lösa det senare när vi har läst lite mer matematik. Men här måste vi använda något annat. Vi kanske kan lösa den grafiskt. Eller vi kanske kan gissa oss fram till ett värde på x som funkar. Och jag tänker lösa den här grafiskt. Och det gör jag genom att plocka fram min miniräknare. Och tar en grafritning, men återställer grafen. Så, så börjar jag om från början. För om jag tar den här ekvationen jag har och skriver vänsterledet som en funktion i grafräknaren och högerledet som en annan funktion i grafräknaren, då kommer jag kunna lösa det genom att bara hitta vart de här linjerna skär varandra. Och det är x-värdet jag är ute efter. Så min första graf här, den får heta 1,06 upphöjt till x. Enter. Och den andra, den får heta 2, för det var mitt högerled. Och så trycker jag graf, så ritar den upp det här. Och då har jag en blå som är 1,06 upp till x och en grön linje som när y är lika med 2. Och jag vill alltså ta reda på det x-värdet där de skär varandra. Och här skär de varandra, ska vi se. Den är ju nästan vid 12 här. Här är 11, där är 12. Vi ska svara helt antal år, så 12 verkar väl rimligt. Så, ska vi se här. Uppritade grafer i räknaren. Säger att y1, då skriver vi in den där. Hallå. Så. Nu fick den vara med. Och den andra grafen jag ritade in var 2. Det var mina uppritade grafer i räknaren. Skärningspunkten
skärning då x ungefär lika med 12. Då har jag skrivit upp vad jag har gjort. Det var rätt också. Jag ritade upp graferna i räknaren, de två, och de skär varandra då x lika med 12 ungefär. Och jag kan också göra en liten koll. Vad är egentligen 1,06 upphöjt till 12? Då att vi miniräknaren tar det rent. Så här, vi räknar på det istället. 1,06 upphöjt till 12. Vad blir det? Enter. Då ser vi, okej, det blir 2,01. Ganska okej, nära 2. Så då kan vi skriva. Varför gör det så här? Lite problem med den här. Nu ska vi se. Ungefär lika med 2,01. Då är vi ungefär lika med 2. Ungefär lika med 2. Så det är okej. Så, svar. 12 år. Och så kollar vi att vi har svarat på rätt uppgift också. Vi får vänta lite. För min dator börjar bli lite trött. Nu ska vi se. Här kommer den. Så, hur många år dröjer det? Jo, 12 år har vi kommit fram till. Vi får poäng för det. Vi får ett poäng på C-nivå och ett poäng på A-nivå. Varför då? Jo, vi får poäng på C-nivå för modulering. Vi har liksom kommit fram till ett sätt att göra det här på. Och vi har bestämt det okej. Det får vi definitivt. Och vi får också ett A-poäng för procedur. Om vi har en tydlig redovisning där en effektiv metod framgår, då får vi poäng på A-nivå för procedur. Och det här är väl en effektiv metod, en grafisk lösning på det hela. Sen är det väl kanske lite så där, är en effektiv metodprövning? Ja, det skulle det kunna vara om man har någon tanke med sina gissningar, att man kanske inte börjar gissa med 2 år, för det vet vi ju inte är tillräckligt. Så om vi har lite kvalitativa gissningar, så kan det väl ändå vara en effektiv metod. En annan effektiv metod är det här. Rita upp det i räknaren. Det var den.